Välkommen tillbaka till part 2 av FIFA 15. Den här gången ska vi titta lite vad det finns mer för saker att göra på FIFA 15. Jag vet inte om det är för 3 minuter. Det kan hinna med något annat också. Kanske till den här när det är på mina players. Vi går till home. Här börjar vi med My Squad. Där man kan titta på sin squad, ändra den och se rating och hur bra den är. Play säsong. Man kan spela säsong mot andra lag. Och om man väljer inte dem. Aktiv objekt, man kan, om man har gjort något bra så kan man få saker där. Gold Players Premium Packs. Det finns också på ett annat ställe, men där kan man köpa pack. Säsong i Quick Match. Man gör en vanlig match med sitt eget Ultimate Team-lag mot ett frivilligt annat lag. Team of the Week. Man möter ett ganska bra lag. Och om man vinner den tjänar man extra mycket. Åh, vi har en svensk. Game of the Week. Vad är det? Det finns olika matcher varje vecka. Jag har inte uppdaterat det. Tournaments. Det är kupper som man får... Starter Cup. Ja. Man möter olika lag och kommer till... Om man vinner alla matcher så kommer man till slut till final. Om man vinner den. Vinner man den pokalen och den finns inne på... Club. Då kommer den vara med på My Club tror jag. My Club någonstans. Ja. Då går vi över till transfer. Här, om man trycker där, kan man söka på spelare. Så här ser det ut. Transfer list. Vi har inte säljit några. Eller så har vi köpt några, tror jag. Här kan man få packs. Köpa pack. Här transfer target. Jag kommer inte ihåg vad det är. Vi kan kolla vad lite. Ja, just det. Det. Man kan se om man har några players som man kan ta in i squaden. Eller sälja dem. När man har köpt dem. New items. Jag har inga items. Transfer list. Transfer target. Det var allt. Då går vi ut till klubb. Här, My Club. Då kan man titta på ett annat sätt. Man kan titta så här. Den bästa, det är på de bästa olika sakerna. Och där är My Squad Rating och sånt. Så, där är My Squad. Active Objects, jag vet inte riktigt vad det är. Just det, det. Det var förut. Bros Pack. Det är samma. Login with Facebook. Det vill jag inte göra. Store. Get Packs. Get FIFA Points. My Packs. Om man har några packs som man har vunnit. Find them in packs. Vad är det? Ja, just det. Det är samma. Ja. Det här var min video. För idag vi ses nästa gång. Hej då!